Rysningar, en skräckantologi. Skriven av Göran Brohammer. Uppläst av Göran Brohammer. Ge gärna videon en tumme upp. Det hade varit rysligt trevligt. Dela videon till dem du vill skrämma skiten ur. Kapitel 10. Naturens hämnd. Skogen står tyst. Den stora granen, som är strax över 140 år, ser ut över nejden. Kalhygget kommer allt närmare. Den tänker att den liksom dess folk var här först. Med vilken rätt kommer människan så här oinbjuden och bara roffar åt sig? Men den kan inget göra. Den har sett det ske redan innan och hört historier från andra. Det sker överallt. Om den ändå kunde stoppa dem. Granen sänder signaler via sitt rotsystem till träden intill. En varning. Det svarar att de är beredda. Men även det ställer sig frågande och menar att inget kan göras. En dag ser den att en människa är på väg in i deras del av skogen. Bärande på en sådan där helvetesmaskin som bullrar och osar och lemlästar och dödar. Plötsligt nyper kedjan fast sågen stannar. Fan också, tänker Harry och känner att detta verkar bli en struldag. Han vill få fält denna gran också innan lunch. Han slår in en kil för att få loss klingan. När klingan lossnat kollar han kedjan som han ser behöver slipas. Men kanske han kan såga den sista ändå. Harry startar motorsågen igen och för in kedjan in i stammen från andra sidan istället. Flisorna är så små som sandkorn, kedjan tar dåligt. Men efter en stund är han ändå så pass långt in i stammen att den börjar svaja. Han tar fort bort sågen, hämtar en yxa och slår med baksidan in kilen ett steg till. Det räckte. Med ett knak börjar stammen falla till marken. Men den vrider sig och faller inte åt det avsedda hållet. Först tänker Harry att det inget gör, men ser sedan sitt misstag. Stammen blir hängande på ett par andra träd. De har fångat upp den fallande granen med sina grenar. Så var det. En jävla struldag var vad det var. Harry sätter sig och tar sin lunch. Det där med trädet får han fixa sedan. Efter ett par mackor och lite kaffe så står han en stund och ser på den stora granen som hänger där mellan två andra träd, en björk och en gran. Allt är över. Den stora granen försöker sända signaler via sina rötter till andra, men dess stam är avsågad. Den kan inte längre kommunicera med dem. Granen märker att de andra förgäves försöker hindra det som oundvikligen håller på att ske och bär den stora granen svävande mellan sig. Harry ser att han inte kommer nå till de grenar som han håller fast den stora granen. Han vill ogärna fälla även dessa träd till. De var inte klara för avverkningen nu. Han går fram till granen med en stor lyftsax och försöker kränga stammen fram och tillbaka så att den lossnar. Den är då tung, så det är svårt. Fan vad det strular. Han blir mer och mer irriterad. Sedan går han iväg. Kommer tillbaka körandes med en fyrhjuling. Fäster en vajer i granens stam och försöker sedan dra loss den. Men stammen är för tung. Harry spänner då upp vajern från stammen till fyrhjulingen och låter den stå i spänt läge. Hoppar sedan ur och går fram till granen. Kanske han kunde vicka loss den nu. Den lilla björken som ihop med den mindre gran håller fast den stora gamla granen funderar på vad som kan göras. Jätten är sannolikt redan död. De har inte kunnat kommunicera på ett tag. Nu ligger saken i deras egna händer. Men när den funderar ser den att människan drar jätten med något, sedan hoppar ur och går fram till stammens nedre del. Den ser ut som om människan försöker vicka stammen loss från dess grenar och kom då på en idé. Snabbt sänder björken signaler via sina rötter över till granen intill och till alla träd runt om. Alla är villiga att hjälpa till. Nu var det dags att sätta stopp för detta.
Harry tycker att stammen rör sig lite. Kanske den är på väg att lossna och falla till marken. En grov trädrot som ligger precis i marknivå strax bakom fyrhjulingen börjar långsamt höja sig. Mycket långsamt. Men den höjer sig och fyrhjulingen kommer med tiden att bli hängande på denna utan att kunna ta sig loss. Samtidigt börjar träden runt om långsamt svaja fram och tillbaka. I deras rötter klingas klart och tydligt: lemlästa och döda, lemlästa och döda. Den stora jättegranen glider något mer neråt mellan de två träden, men eftersom den är fastspänd med en vajer längst ner blir dragkraften allt starkare där, och när stammen till slut släpps ner mot marken med en duns så slits vajern av. Harry märker att det börjar blåsa. Träden runt om börjar kränga kraftigt. Bra, det kommer hjälpa honom få loss stammen. Han borde kanske släppa loss vajern, men fyrhjulingen var så lätt så den skulle bara dras med om stammen började röra sig. Han hinner bara tänka den tanken och ser att stammen plötsligt släpper och faller ner mot marken mellan träden. Samtidigt slits vajern till fyrhjulingen av. Den ena änden av vajern kommer farande med vinande luften, piskar av huvudet på Harry. Enbart kroppen står kvar och håller trästammen ett tag, faller sedan ihop. Hans huvud, som ligger på marken intill, ser på förödelsen, tänker: fan är som struldag. Sedan tänker inte mer. Mer information om skräckantologin Rysningar finner du på www.langeforlag.com samt www.goransfantastik.se. Vi hörs imorgon. Om du vågar.